Spänning mot Elfsborg borta, 2-1 seger. Hur ser du på matchen? Nej, men jag tycker att vi gör en ganska dålig första halvlek. Vi ligger liksom för långt ifrån dem och vi får inte tag på dem i defensiven. Men sen så gör vi lite ändringar i halvlek och tillsammans så ändrar vi på det. Och får en liten annan matchbild och kan vaska fram lite chanser. Jag tycker att vi skapar väl mestadels i andra halvlek. Och det är skönt att få in liksom att vi känns att vi tar vara på våra lägen. Så det är jäkligt starkt. Det är lätt att gräva ner sig i halvtid när det såg ut som det gjorde. Men det var en extremt viktig vinst och jäkla bra laginsats. BP vände ju på 5 minuter, mål av Filip Perkvist och Christian Finnbogason. Och sen Elfsborg försöker ju gå lite för en kvittering, men det kändes som alla inspel där stod du och nickade bort då. De spelade väl lite mer desperat i slutet där. Det blir så. Men jag tycker att vi har ganska bra kontroll. De skapar ett läge där i slutet när de kommer ner på kanten och spelar snett in och bakåt. Annars tycker jag att jag har koll på det. De hade liksom ingen riktig idé, utan det kändes som de bara slängde upp bollen. Så det var skönt att vi kunde reda ut det liksom och få med oss 3 poäng. Så det var skönt. På söndag, sista omgången i Allsvenskan. BP behöver troligtvis seger hemma mot Trelleborg. BP har också kvalplatsen i egen hand, men vinner Dalkurd så måste BP vinna. Hur ser du redan nu på matchen? Det kommer bli en match med mycket nerv och det gäller väl den här veckan att försöka ladda upp inför den och försöka få ner anspänningsnivån liksom och se det som vad det är. Det är ett lag som redan har åkt ur och vi måste göra vårt. Vi måste gå för 3 poäng och inte tänka på vad Dalkurd gör. Så vi har sagt det länge här nu att det kommer liksom avgöras de här sista 2 matcherna och vi visste att har vi Trelleborg på hemmaplan i sista matchen då där kan vi inte avgöra så blir det nu nästa helg. Tror du får vi gå in i ett kval mot din gamla klubb Eskilstuna? Ja, det kommer vi göra. Vi kommer fixa här och rädda upp säsongen med kval här. Så det kommer vi göra. Då kör vi. Då ses på Grimsta. Gör det. Ha det.